Jag ska bestämma vinkeln mellan vektorn U och resultanten U plus V. Och då tittar jag på vilken vektor är det jag ska hitta vinkeln mellan. Ja, det är U och resultanten. Så Det jag gör här det är att jag parallellförflyttar någon av vektorn U eller vektorn V. Så att vektorn börjar i slutpunkten på den andra. Och Vi kan ta vektorn U här och förflytta. Så Då får jag fyra rutor hitåt. Och så sen en ruta neråt. Så där. så. Och så sen så tar jag och ritar min resulterande kraft. Så där. så. Och Då hamnar jag där. Så det där är U plus vinkeln V. Så där. Och då ska jag hitta vinkeln mellan det här. Och Det blir ju den här vinkeln som jag är intresserad av. Och Den här vinkeln den ser faktiskt lite svår att räkna ut direkt. Så Det jag gör det är att jag delar upp det här i två stycken olika delar. Så ska jag se om jag får till det här. Jag tar och räknar ut den här vinkeln. Den är relativt enkel att räkna. Och Nu ser jag att det är dumt att kalla en vektor för v och en vinkel för v. Så jag ändrar den här vinkeln här till eh, vad ska vi säga, vinkeln A. Den ska beräkna. Så där, Det där är vinkeln A Så det jag gör är att jag räknar ut den där vinkeln som är vinkeln B. Och så räknar jag ut den här vinkeln. Den är också ganska lätt att räkna ut. Det kallar jag för vinkeln C. Och vinkel A. Nu ska skriva det här lite större här. Vinkel A. Eh, för vinklarna gäller. Att eh, A är lika med B plus C. Sådär. Så den där vinkeln räknar jag ut. Eftersom jag vet att motstående eh, katet är 1 närliggande katet är 8. Så får jag att tangens för B är lika med 1 delat med 8. Så B är lika med arktangens en åttondel. Och den här vinkeln C, då får jag tangens för C. Den är lika med motstående katet 1, närliggande katet 4, 1 genom 4. Så C är lika med arktangens för en fjärdedel. Så vinkeln A är lika med arktangens för en åttondel. Adderat med arktangens för en fjärdedel. Så a, ja, och det blir säkert ungefär lika med här. Så då tar jag tanninvers, parentes 1 genom 8, plus tan invers 1 genom 4. Så. Och då får jag det till ungefär 21 grader. Så svar. Vinkeln är 21 grader.